Jag tänkte vi skulle ta och göra en klon på vår maskin. För att göra en klon, mer om vad det är och varför om en liten stund. Men för att göra en klon så behöver jag stänga av min dator först och främst. Så jag är nu inloggad i min virtuella maskin och jag vill nu stänga av den. Så jag säger sbin shut down minus h now och trycker på enter. Vad händer? Access is denied. Naturligtvis en vanlig användare är ju begränsad i vad användaren får lov att göra på datorn. En av många begränsningar som finns för en vanlig användare är ju att användaren inte får lov att stänga av servern. Tänk dig att servern i det här fallet hade varit en maskin med kanske tusentals hemanvändare på. De här användarna hade skapat webbsajter för en examinerande uppgift exempelvis. Om då någon av de här användarna hade haft tillåtelse att stänga av datorn, det låter ju som en inte så strålande bra grej. Så av den anledningen, bland annat, så får inte alla användare göra allt på en dator. Bland annat så får användare inte stänga av en dator hur som helst. Stänga av en dator, det får bara rotanvändaren göra. Så jag säger logga out för att logga mig ut ur den här maskinen. Loggar återigen in som root med lösenordet superhemligt som var roots lösenord. Nu kan jag trycka Ctrl R för att säga shutdown minus h now. Sådär, nu är maskinen avstängd och jag blir en klon. Första frågan är väl kanske, varför då? Servern funkar ju liksom. Ja, precis därför vill vi göra en klon. En klon är ett extremt smidigt sätt att göra en kopia av en virtuell maskin. Och låt oss säga att du har kommit fram till en punkt där saker och ting funkar. Då vill du göra en klon. Klonen blir en backup-säkerhetskopia av din server. Om du skriver något dumt, om du gör någonting som gör att systemet blir trasigt, då har du din klon att gå tillbaka till. Klonen är en identisk kopia av din dator i form av en fil. När saker och ting funkar precis som de ska, då är rätt tillfälle att göra en klon. Kloner är jätteenkelt att skapa. Jag har en maskin som heter Debserver. Jag högerklickar på min virtuella maskin. När den är avstängd, det får inte stå powered on i grönt där. Den måste vara avstängd. Jag högerklickar på den och säger clone. Den frågar var ska min klon finnas någonstans? Var ska den heta och så vidare? Det blir jättebra allting under där, så jag trycker på next. Vad vill jag ha för sorts klon? Vill jag ha en full klon eller en linked? Ja, vi kan läsa vad skillnaden mellan fulla och linkade kloner är. Men oftast gör man klonerna i form av backupper mer eller mindre. Och då vill jag backuppa alltihopa, så jag vill ha en full klon. Jag markerar full klon och trycker på klonknappen. Tar det en liten stund för VirtualBox att klona min dator. Men när den är färdig så kommer jag ha en identisk kopia. Då var den färdig och jag har nu en debserver, min vanliga debserver, och jag har en debserver-klon. Vi tar väl våran klon och startar den. Så med klonen markerad trycker jag på startknappen. Servern hoppar igång. Jag får vänta ett litet ögonblick på att den ska starta upp i vanlig ordning. Det kommer några felmeddelanden här. Det gjorde det på originalet också. Spelar ingen roll. Jag kan nu logga in med användaren Krille och lösenordet hemligt. Och titta på vilka filer jag har. Och ja, testa igen. Känner vi igen. ls-al, ja. Det här är en klon. Det här är en exakt kopia av min server. Jag stänger av datorn, det vill säga loggar in som root med superhemligt och säger shutdown på den där.
Det jag har skapat mig nu är en klon, en kopia, en identisk kopia av min dator. Jag kan nu göra precis samma saker i klonen som jag kunde i originalet. Om det nu så är att jag ska göra någonting som potentiellt kan skada datorn och så gör jag det och datorn blir skadad, ja, då behöver jag bara ta bort den skadade datorn och starta upp min klon, min original så att säga. Och då kan jag köra vidare i originalet och göra samma sak förhoppningsvis på ett bättre sätt. Att skapa en klon gör att när du hanterar en dator så kan du skapa en klon av någonting som fungerar och den här klonen får bli din backup-lösning helt enkelt. Så jag kan definitivt rekommendera att göra kloner av sina datorer. Nu behöver jag inte min klon för jag har tänkt göra lite andra saker, så jag tar bort min klon. Skulle det vara så att jag i klonen försöker göra någonting eller i originalet försöker göra någonting som inte funkar, ja, då är det bra att ha en klon. Då slipper jag helt enkelt gå igenom installationsprocessen, men nu tar jag bort min klon i alla fall för den behöver jag inte. När jag tar bort en klon eller en virtuell maskin som det här är en kopia av min original virtuella maskin. Här är originalet och här är klonen. Klonen är exakt likadan. När jag tar bort en virtuell maskin får jag frågan, vill jag ta bort alla filer eller vill jag bara ta bort maskinen? Ja, jag vill ju göra rent och fint på hårddisken efter mig. Jag vill inte ha några spår av den här datorn, så därför väljer jag Delete All Files. Och så är det färdigt och så är min server precis som den var alldeles nyss. Klonen är borta. Jag behöver inte någon backup just nu. Så, där har vi anledningen till varför man gör en klon och hur man gör det.